Framtidens städer målas ofta upp som täta och gröna. Den täta staden är bra eftersom den är energieffektiv och yteffektiv. Man kan transportera människor på ett enkelt sätt och man har bra ekonomi i energi- och transportsystemen. Men problemet är att den täta staden inte ger så mycket utrymme för den urbana grönskan. Och det har vi jobbat lite med i det här projektet för att se hur man kan arbeta med verktyg för att få upp mängden grönska med kvalitet i staden. Ett sånt verktyg är då så kallade grönytefaktorn, där man fastställer en miniminivå och sen lämnar över till tomtägaren själva att uppnå den här kvaliteten på grönskan. Men det finns några utmaningar med grönytefaktorerna. Dels så bygger systemet på frivillighet. Man måste jobba med att övertyga tomtägare att de ska satsa på de här systemen. Men det får också utmaningar i den lokala anpassningen av systemet och av när det gäller uppföljningar över tid. Så att man verkligen säkerställer att man uppnår rätt kvalitet på längre sikt också.